till framgång till semifinal. Dags för låt nummer två. Vad blir det? Beautiful Day med U2. Ja, en riktig arena rockare. Mm. Hur har du tänkt här? Jag tänkte att det är en jäkligt skön melodi. Jag har sett dem live och jag tycker det är en fantastisk låt. Jag ska försöka göra det bästa av den. Ja, lycka till. Du har tagit båda kedjorna, rocken, och så har du klippt dig dagen till ära. Det kan inte gå dåligt. Nej. Nej. Bra. Kom igen nu, mina damer och herrar. Nu gör vi marken och banan redo för Olle. Det är dags för låt nummer två, Beautiful Day. There's no room, no space to end in this town. You thought you found a friend to take you out of this place. Someone you could land a hand. Time for great, it's a beautiful day. Bakom mig så ser ni det förra äkta paret, Bagge och Bagge, och de klappar händerna! Olle! Det har lossnat! Det har lossnat! Vilka mums! Vilka... Alltså... Var det okej, eller? Okej! Det var klockrent! Det kändes som du stod på en arena för en gångs skull. Wow! Härligt, tack! Alltså... Gotland kommer ju ha sitt bästa invasion av turister efter mig. Alla ska åka till Gotland och skaffa en Olle. Det är helt sjukt. Alltså, du går bara från klaret till klaret, Olle. Du siktar på Globen, men du verkar som du siktar på månen egentligen. Fantastiskt! Tack så mycket. Tack, tack. Ja. Yeah. Jag bara älskar den här rockdramaturgin. Som en boxare som reser sig efter ronden och bara slår tillbaka. Det här var ju lika bra som YouTube. Ta Bono tjänstledigt, kan du väl rycka in? Du sitter säkert. Tack så mycket.